här köttet kallas för top featherblade och kommer från USA. Det är en styckningsdetalj som sitter ungefär vid bogen. Det är kraftigt marmorerat och har en väldigt god smak. Där är dock en sena här. Den här senan är enkel att ta bort. Och därefter så kan man skiva i skivor och steka. Fungerar ypperligt till att steka och grilla, men även till grytor. Smaken är fantastisk. Men nu tänkte jag visa ett annat recept som man kan göra med top featherblade steak. Gör så här. Skär en ganska stor bit. Börja med att bryna köttet på ganska hög värme. Tillsätt sedan knorr professional oxfond. Låt top featherblade köttet brasera till en kärntemperatur av 58 grader. Reducera ner fonden så den blir simmig och god. När såsen har kokat ner så tillsätter jag tunt skivad schalottenlök och hackade färska örter. Och här så tillsätter jag körvel och persilja. Nu när köttet är klart, skär upp i fina skivor. Servera med sommarprimörer. Och såklart, den goda såsen. Låt väl smaka.